Matsvinn? Vad är det? Det är när man slänger mat som är fullt ätbar. Du vet när man lagar mat, då blir det oftast att man lagar för mycket. Ja, det känner jag igen. Vad bra! Vad gör du med maten som blir över då? det beror på. Ibland slänger jag den och ibland gör jag matlådor. Nej! Släng inte maten! Men, om det är bara är lite pasta kvar, vad gör jag med den då? Kanske en gratäng? Koka upp lite mer pasta, så har du en hel måltid igen. Aha! så alltså kan man ju göra. Det har jag inte tänkt på. Man måste se på maten med andra glasögon Vi kan kalla dem för matglasögon Ä Vänta, ska jag ta på mig glasögon? Jag har ju ingen synfel Jo men om vi ser det så här. Vi tar ett äppelskutt till exempel Vad gör du med det? Släng Ja precis, du slänger det Matavfall är inte skräp Det är skräpmat Gör en paj, en smoothie eller vad som helst Bara du inte slänger det Potatis och morotskal. vad gör du med det? Släng Ja, det är klart, du slänger det Släng inte! Lägg skalen på en plåt, på med lite olja och salt, så har du chips. Då har du sparat 20 kronor och en promenad till affären. Jaha! Kan jag göra något mer för att minska mitt matsvinn? Köp inte storpack, till exempel. Men är inte det billigare? Nej, det blir ju faktiskt inte det. Köper du ett storpack hinner du inte alltid äta upp det innan det blir dåligt. Då har du inte sparat några pengar. Men det är ju helt bananas! Låt mig fråga dig detta då. Vad brukar du göra om produkterna passerat bäst före-datumet? Slänger? Men alltså, har du inte lärt dig någonting? Men, men visar det inte datumet när produkten blir dålig? Nej, datumet garanterar endast att produkten håller till det datumet. Du skulle väl inte slänga en stereo efter garantin har gått ut? Nej, självklart inte! Varför skulle du då slänga maten efter garantin har gått ut? Fast mat är väl en färskvara? Ja, men absolut. Men innan du slänger den, använd dina sinnen. Känn, se, smaka och lukta på maten först. Men om den ser konstig ut och luktar bajs, kan jag slänga den då? då? Ja, då har du konstaterat att maten inte är ätbar. Nästa gång du går och handlar, använd dina matglasögon för att se maten ur ett annat perspektiv. Ja, det ska jag göra nästa gång.